För terrassen var ju typ klar sist. Vad? Det är inte färdigt. Nej. Det ser lite värre ut än sist. Vadå värre än sist? Men vad fan? Vad fan har hänt? Vet du vad? Ibland känns det som att du gör det här, att du är uttråkad och så här river saker för att bygga upp det igen. Självklart när vi hade byggt in poolen, det var i stort sett färdigt, ska bara på med toppstenen. Så kommer jag ut och vattnet är iskallt, det bubblar inte. Pumpen har gått. Ja, det var bara att börja knäcka bort skiffret. Så nu har vi gjort det. Behöver ni riva upp mer här nu och göra om det? Nej, för jag menar, det är färdigt. Det är färdigt. Men vi misstänker ju vem som har förstört poolen. Roger. Nej. Jag kollar inte på mig, för då välter det ner här. Det är förmodligen Johnny som har förstört poolen. Nej, han har lekt med knapparna. Nej, jag ljuger inte, utan det är Jocke som brukar hitta på väldigt sådana saker. Här inne målar vi om. Luna Bell har ju tjatat om det här så mycket att få ny väggfärg. Aha. Luna Bell har ju senaste månader börjat tjata om att de vill göra om sitt rum och framförallt ha en annan färg. Hon har inte gjort om sitt rum. Hon har ju inte gjort om sitt rum sedan hon föddes, så det är ju lite ett bebisrum. Så vi ska göra ett litet flickrum. Hon fyller ju 4 år i år. Hon börjar ju bli stor nu. Hon vill ju sitta och måla. Hon vill inte leka med de här bebisleksakerna, så vi kommer rensa ur det hon inte använder, där det går till Giggo, alltså Lionel. Och sen försöker vi få in lite mer som passar hennes ålder. Ska du gå och sova? Nej. Hur tror du? Nej, vi får inte titta än. Du får vänta. Hur gärna vill du gå upp och titta på ditt rum? Hur gärna vill... Jättemycket! Ja! Just nu så är det helt underbart att vara pappa. De börjar sköta sig själva. De lyssnar faktiskt ganska bra. Det har varit kaostider. Bara om man backar tillbaka 3 månader så var det ett levande kaos. Och det var slut efter 20 minuter. Nu går du och lägger dig och liksom har välbehag. Här kommer den här lilla donnan och ska känna på poolen om det är varmt. Mm-hmm. Då får någon bära henne. Ska jag lyfta upp dig? Så får du säga om det är tillräckligt varmt för dig då. Känner du? Varmt och skönt. Varmt och skönt. Är det godkänt? Mm. Är det godkänt? Mm. High five! Ska vi bara laga till det här då? Mm. Ser du vad herrgård har förstört här? Mm. Ser du aja baja? Herrgård har förstört. Det är Johnny och han, vet du. Johnny plockas under pumpen och han rev det här. Hon får sköta sig. Vad bra att det var godkänt då. Jocke, ja? Spontant, fan, man borde ha byggt en liten större lucka där, va? Så man bara hade kunnat ta ut pumpen. Ja, jag sa ju det till både Jocke och Johnny när vi byggde luckan att det behövdes vara betydligt större, men... Ibland så går inte informationen in riktigt. Fan, vad ljuger då hela tiden? Johnny sa ju till mig, det behövs inte större hål än så här, för du kommer åt allt. Allt som du behöver sitter rakt fram här. Och jag litade på honom. Men det ska man inte göra. Ska du ha hatten? Med öron? Få se. Ah, vad snyggt! Nu kan du kolla på poolen. Vad vacker du är. Ska vi gå och titta på spa-pool nu? Hon är stuckit. Ja, hon stack. Tackar. Ett spa är ju inte ett spa utan en bubbelpool. Det måste ju vara en bubbelpool där. Och jag gillar ju bara varma pooler. Jag hoppas det finns någon pool som vi ändå känner. Den här vill vi ha. Så att det inte är så här nja. Rosa pool. Men alltså, finns det så jävla stora skillnader då? Ja, jag tänker det är ju olika färger i. Rosa pool. Jag tror ja, inte det finns. Så. På själva badet. Ja, oh, funktioner. Är det in här? Nej. Nästa. Vi kan se det. Är det om det finns en rosa? Ja, vi får se. Vi får se. Den bubbelpoolen vi söker nu ska vara lite större än den på terrassen.
Eller ganska mycket större. Det ska i alla fall vara 50 cm större. Det ska vara liggyta. Och den ska kännas lite mer lyxig. Gärna att man kan ha en champagneflaska i kylning, i is eller någonting. Åh, oh, vad många! Åh! Oh. Hello. Tackar. Ska du säga till honom vad du vill ha då? En rosa på. Vi får se om vi kan få fram det här då. Nu behöver vi ett spabad till vår spadelning. Ja. Lite över 2 meter stort. Absolut. Vad har vi? Men här var ju snygg. Jag älskar ju det här att det är så jäkla hårt och robust. Inte det här plastiga, utan det är ju verkligen... Här har du en liggdel. Ja, en liggdel också. Och hur bred är den här? 2,13 x 2,13. Då kommer vi få in den. Vi kommer behöva såga av fönstren på uteplatsen, ta in den delen. För den kommer ju inte gå in genom dörren, vet du. Nej. Och vi kan inte förstöra putsen. Nej. Så det är enda vägen in genom fönstren. Vill du se? Loppa i! Oj! Badar du utan vatten? Vart är min plats? Du vill sitta vart du vill. Här är min plats. Att den vägen. Ja, det ser ut som att ser ut. Jag äger det då. Ja. Uppenbart så ska vi ha en fet bubbelkopp. Det ska vara liksom olika säten eller vad man säger. Man vill liksom kunna hitta sin plats beroende på vad det är man vill och behöver. Och jävlar, här, den här var rejäl. Jag skulle precis säga det, med två ligg... Men den här får vi inte in. Får vi inte? Vad är den här? Den här är, vad heter det, 2,38 gånger 2,38. 2,38? Ja. Där får vi inte in. Och där har du en liten plats också, Lunas, för din lilla rumpa. Nej, men den här går inte, eller vi får inte in den. Då måste du börja knäcka vägg och grejer. Då tycker jag att vi gör det. Jag kan kolla med Johnny om det finns någon möjlighet, ja, att bredda. Ja, för då skulle jag säga att den här 100%... Hallå? Hallå? Nu har ju Jonna fastnat för en pool som är 2,38 här. Det går inte. Nej, det går inte. Nej. Det går inte att börja knäcka vägg. Nej, för fan. Du går inte att ta bort stenen lite på sidan av fönstren här. Allt går ju, men det är ett jävla extra jobb och många tröstas. Ja. Normalt sett så hade jag ju bara liksom ålat mig med Jonna där när hon säger klart jag vill ha en lyxigare pool. Men att knacka vägg. Han lät inte så sugen på att. Nej, det går ju inte. Går det inte så går det inte. Men det där är ju skitsnygg också. För många grejer att riva som de har gjort färdigt för att man kommer på något i efterhand. Det dödar arbetsmoralen. Och i det här läget känner jag att lyxig pool eller superlyxig, okej, vi kan ha en lyxig, den är lite mindre bara. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses, hej då!